Tjena gänget! Hoppas att det är bra. Är det bra, Olle? Det är bra själva. Ja, det är skitbra. Alla dissar mig idag. Det är helt sjukt. Erik, han kommer inte vara med. Han kanske är med i den här vloggen i slutet. Det visar sig. Men han har ju lite problem i skallen. Han har ju fått hjärnskakningar som ni vet. Och när han så här, överanstränger sig, då börjar han blöda näsblod. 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 I alla fall, så att han kommer inte kunna komma nu. Han behöver vila lite. Det har varit ganska hektiskt de här senaste veckorna. Vi har ju varit i Salbach, vi har på bygger hit, vi har gjort projekt här. Så att, och det, ni ser ju inte allt vi gör. Det här är en av grejerna i alla fall. Ja, så bygger vi ett hopp egentligen. Vad skön landning det ser ut att vara. Visst det är brant. Och det här. Det är brant, det är bra. Kolla. Det här är livet. Manchester. Hallå, kolla mina byxor. Ser ni, det man får för man kallar sig Manchester skidåkning. Och Olle, han har Manchester byxor. Jag tänker att man landar kan, ja. Och sen så ska man landa typ. Man får den här banan. Där. Ja, om du vill landa där nere så. Tjena kids! Är du youtuber? Ja! Tjena youtube! I alla fall, det är helt sjukt. Vi är ju nu i Sörbybacken. Och Sörbybacken, det de gjorde för mig. De hjälpte mig jättemycket under när jag var puckelpiståkare i landslaget. Och de är min huvudsponsor egentligen. Men det sjukaste, det är inte att de är min huvudsponsor. Utan det är att halv... Ser ni? Allt det du ser. Det är vårt. Everything the light touches is our kingdom. Wow. Nej, men halva den här backen, hela det här heter Axelliparken. Och en gång per år så, alltså för att jag heter Axelli efter namn. Och en gång per år så kör vi också Axelli Open, en skidtävling där alla får vara med. Så kör vi ett stort hopp, ett mellanhopp och ett minikidshopp. Så att allting kan vara med från proffsen till liksom allt i rubbet. Så att det var så sjukt grymt för det kommer en massa skater hit och kör. Ja. Imorgon då ska vi dra ihop ett gäng och så ska vi köra snow racer tävling. Det är riktigt djurigt. Stopp. Ja, jag tänker snow racer tävling, snow freestyle tävling. Alltså den som vågar köra i det här stora hoppet. Ja. Så att, det blir bra. Men kör lite så smooth ass filming nu. Sen ses vi imorgon. Ja, exakt. Det blir skitbra. Bra. Men, du är för er, vi syns om en sekund. Ja, precis. Men för oss, det är en dag. Ni som sitter hemma. Ja, oh, shit alltså. Ni är varma. Ja, där sitter ni, alldeles varma och bara njuter. Alltså ni som kollar i det här, ni har det varmt. Ni är inne. Men det är inte vi. Här sitter vi och jobbar hela dagen. För att ni ska ha det kul. Ja. Och vi. Ja, vi har väl inte det är lite kul, kanske. Jag drar. Ja. Så ska vi spinna till imorgon. Ja, vi syns imorgon. What up? Nu är vi tillbaka 24 timmar senare nästan. Och jag tog med mig lite hjälp. Jag har ju Olle med mig bakom här. Säg hej. Och så har jag Ville med mig. Säg hej Ville. Ville heter jag. That's what you do. And then you have Carl. Så att, och det ryktas om att vi ska köra bob i det här stora hoppet som vi bygger. Jag avstår nu, men de här killarna är lite sugna tror jag. Ja. Har ni sparat er Instagram story eller? Nej. Jo, har du det? Ja, jag när ni körde där? Ja. Jag tänkte det var det jag fick liksom inspiration från. När jag såg det, jag skickade det till Erik bara, de här grabbarna måste vi ha med. Så att vi slänger upp den här. Ja. Så. Så det här ska vi göra fast... Ja, här. Hoppa lite större. Ja. Kul, men nu ska vi shapea hoppet då. Ja. Kul! Men nice. Nu kör vi! Första hoppet. Det ska bli skitkul att se. Vi tror att det kan vara lite litet just nu. Och tanken är att vi ska bygga det större. Och dessutom så kan jag säga nu när jag kommer ihåg det. 23 mars, då är det Axelli Open. Så då gäller det att vi kör. Det är 10 000 spänn i prisbotten. Oj. Så att, det blir skitspännande. Så nu provar vi. Är du med? Yes.
high five. Hej stav. Ja, men alltså grymt. Det här är ju så himla härligt. Vi har 1000 kids i backen. Vi har precis blivit klart hoppet. Vad tyckte ni? Kan vi få en like eller tummen ner? Eller vad händer om man får tummen ner? Blir det dåligt så här? Då tycker jag att hoppet är dåligt. Ja, okej då. Ja, men det får ni bestämma. Ja. Jag tycker ganska spontant att det är lite litet. Ja. Det skulle behöva flyga lite mer. Men det är skitbra som start liksom. Och här har vi han! Kangro! Sebastian Kangro! High five! High five! 3, 2. Jag missar tailen. Ja, men jag tror jag missar hela skiten. Olle! Den chefen, Olle som kan allt. Ja, det var någon som kommenterade det. Eller hur? Kan vi få fram den här? Ja, Olle kan allt. Vad kan inte Olle? Han kan också hoppa i skidhopp. Ja, är lite ringrostig. Måste lite jag ringrostig, säga. Men visst vad? Vi tar det lugnt. Ja. Det är inga problem. Och nu gasar vi tycker jag, ja, eller hur? Ja, det gör vi. Hej grabbar. Här har vi Per Egeryd. Det är han som är the creator av den här backen. Jag byggde kullen. Jajamän, det här är han som har gjort allt det här. Med en spade stod jag här och slet. Det tog typ 10 år, men nu är vi här. Nu är vi här. Och ni flyger, det är underbart att se. Ja, vad kul, vad kul. Så nu ska vi se kamera Olle köra. Olle, det är bara att köra. Olleboy. 3, 2, höll han på då? Oh. Är det okej, okay, Olle? Ja, det är okej. Okay. Det är en förbruksvara, det finns massor av kameramän. 3, 2, oh, klarande. Jajamän. Det går inte bra idag. Inte? Nej. Olle, jag tycker det var ganska bra start ändå. Bra start? Ja. Vad snackar du om? Vi har inte lagt in någon gång när jag något gammalt skidklipp från mig, så vi, jag tycker vi gör det här. Ja, så, nu. Så visar vi det. Ja, så. Här har vi killen som har den snyggaste hjälmen av dem alla. Kom. Den chefen. Snyggt jobbat, high five. Kom nu Anton! Ja, jag kommer! Go! Vart ska vi? In på ICA Maxi för att sladda lite. Ah! Oh my god! Det var kul. Ja, det var kul. Här står de ju uppställda till at this moment that he knew he fucked up. Alltså jag är rädd alltså. Första, ja det funkade. Andra dog. Jag tror jag smällde upp mitt ben igen. Jag tror jag. Okej. Okay. Alltså börjar nu... ramla. Det är tredje gången gilt va? Ja. Ja, du kör. Sitt bara kvar. Där har du den!
vill ge en kommentar på vad de ska göra. Vi ska hoppa den stora, asstor topp på typ. Kicken är typ 1,5 meter. Med Bob. Ja, de är sjuka i huvudet. Och sen var landningen. Lätt. Då är det ju kört också. Det är det. Alltså jag vet inte vad det här är en bra idé. Nej, men det är därför vi har de här stuntmännen. Carl och Ville. Carl och Ville linar varandra. Du är lite peppad, eller hur? Ja, jag är jävligt peppad. Ja, du är på. Ska vi hoppa landningen först, eller? Ja, vi kör landningen. Ja, jag tycker att vi... Jag är redo! Det går inte att styra för helvete! En gång till! Skikross. Ja, med berätta. Bob. Ja. Med Bob. Ja, men då kör vi. Först är ner, eller ska vi köra 2-2? Nej, vi kör alla allihop. Samtidigt. Alla ska vara mayhem. Det här kommer... 68 kilo, 1,70. Byggd i. 186 centimeter lång och 80 kilo. 80 kilo. Bob tricks. 201 centimeter, 110 pannor. Jim Robbs. 71 kilo, 1,82 centimeter. Och mitt namn är Svarta Faran. 69 kilo, 1,83 centimeter, Snow Racer 01. Färdiga, kör! Okej, du kan vinna! Du kan vinna! Vad hände? Gick det bra? Okej, Kangro failade precis. Jag tror ni såg failen här. Ja, han kom sist. Som visualiserade. Jag hoppas att det är waste. Alltså, jag tror inte vintersport är något för Kangro alltså. Jag ger den där upplevelsen 10 av 10. Error. Ja, är det kört? Oj, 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 vilken dag. Vi har byggt hopp. Vi har hoppat hoppet med både skidor och snow racer. Alltså det var ett helt kul, alltså ett stort applåd till dessa galningar. Och, här. Och sen så Kangro får också en fet tumme upp här. Och Mr. Man, Big D! Big D här som bara strålar av allt. Det var så himla underbart verkligen. Så att gilla, prenumerera, ringklocka. Vi syns i nästa vlogg. Hoppas ni gillar det här. Tja då!